Hej, jag heter Jonathan Strömberg och jag är forskningsansvarig här på Stiftelsen Allmänna Barnhuset. Idag vill jag visa er en forskningsdatabas som vi har tagit fram. Du kan hitta både tidigare projekt eller projekt som avslutats. Med hjälp av vår sökfunktion kan du enkelt hitta det projekt som du söker. Du kan söka efter huvudområden eller söka efter projektansvarig för det aktuella projektet. På varje projekt kan du sedan ta del av projektets syfte eller ladda ner populärvetenskapliga sammanfattningar och slutrapporter.